Jag gick med Nettegärde så glad i mitt sinn. Jag skulle träffa Emma, för Emma hon är min. Och då tänkte jag som så, tänk vad skönt det ändå att hava sig en flicka som man riktigt håller å. Och då tänkte jag som så, jag tänk vad skönt det ändå att hava sig en flicka som man riktigt håller å. Men när jag kom till Gärde, då var hon redan där. Men hon var inte ensam när hon satt där med en kär. Och då tänkte jag som så, tänk hur kvinnfolk ändå, de har så mycket för sig som man inte kan förstå. Och då tänkte jag som så, tänk hur kvinnfolk ändå, de har så mycket för sig som man inte kan förstå. Ja, jag satte mig och grina där bak en liten björk. Humöret det var nere och hågen den var mörk. Men då tänkte jag som så, ja den karstackan ska få smaka på min höger krok så att han svimmar å. Och då tänkte jag som så, ja den karstackan ska få smaka på min höger krok så att han svimmar å. Men se, det börjar regna och regnet stod som spö. Då kröp de in i ladan och lade sig i hö. Och då tänkte jag som så, jag ska tusan titta på när andra kysser flicka som man själv håller å. Och då tänkte jag som så, jag ska tusan titta på när andra kysser flicka som man själv håller å. Men när jag kom från Gärde då tog jag mig en knorr. Men kläderna var blöta men strupen den var torr. Och då tänkte jag som så, det är bäst att blöta på, för strupen torkar fortare än kläderna gör ändå. Och då tänkte jag som så, ja det är bäst att blöta på, för strupen torkar fortare än kläderna gör ändå.